Utanför IKEA på Svågertorp utanför Malmö ringlade sig kön lång på torsdagsmorgonen. Hundratals påpälsade personer väntade och många hade väntat länge. Och det var inte specialpris på värmeljus som lockade besökarna. Istället var det 8 specialdesignade mattor som stod på spel. En gång om året släpper företaget ett begränsat antal produkter under namnet IKEA Art Event. Längst fram i kön stod Olof Karlsten som köade i totalt 24 timmar för att kunna lägga vantarna på en matta designad av modestjärnan Virgil Abloh. Virgil Abloh har grundat märket Off-White och har bland annat arbetat för Louis Vuitton. Eftersom Olof Karlsten var först på plats lyckades han också haffa sin drömmatta när gästerna släpptes in i butiken vid öppningen klockan 10.